Vad händer här? Vi ska spela in! Citera Jonas Aspel. Det finns inga lösningar, bara problem. Ja, det är ingen som vill umgås med en basist, så att jag får sköta det här på egen hand. Kan ni sponsra mig i Explore? Det vore jättebra. Jag skriker så mycket nu. Så här.